Då ska vi se. Då ska vi titta på hur stor sannolikheten för vinst är om oddset för vinst ska vara A. Och då tittar jag då på sannolikheten för vinst, P för vinst, dividerat med sannolikheten för inte vinst. Så den här ska vara A. Och sen så visste jag det att okej, sannolikheten för att vinna plus sannolikheten för inte vinst är lika med 1. Antingen så vinner man, annars vinner man inte. Och så sen så subtraherar jag med sannolikheten för vinst på båda sidor. Så får jag att sannolikheten att inte vinna, alltså inte vinst, är lika med 1 minus sannolikheten för vinst. Sådär. Och så byter jag ut sannolikheten för inte vinst med det där. Så får jag P för vinst delat med 1 minus P för vinst är lika med det här då som var A. Så. Och sen låter jag P för vinst vara x, bara för att det blir enklare att räkna. Och då får jag x genom 1 minus x då, som är p-vinst. Och det här är lika med a. Så jag får då att x är lika med, multiplicera med nämnaren på båda sidor, a parentes 1 minus x, sådär. Och sen så får jag då x är lika med a gånger 1, det är a. Och så sen a gånger minus x, det är minus ax, sådär. Så det jag gör här då är att jag adderar a gånger x på båda sidor. Så får jag här x plus a gånger x är lika med a. Och här ser jag två stycken termer som innehåller x, så jag kan bryta ut ett x här. Så får jag att x är lika med 1 plus a, sådär, är lika med a. Och så sen dividerar jag med den här parentesen på båda sidor. Så får jag att x är lika med a dividerat med 1 plus a. Så eftersom x var sannolikheten för vinst så får jag att p av vinst är lika med det här a, 1 plus a. Så svar. Sannolikheten för vinst är den här kvoten då, a, 1 plus a. Eller om man vill skriva det här, p-vinst är lika med a, 1 plus a. Sådär. Då var vi klara med den uppgiften. Den här var lite klurigare att räkna på, men jag hoppas att det gick bra. Jag önskar lycka till och så hoppas jag vi ses igen på en senare uppgift.